Går det bra? Ja. Varför är det massa lappar där det står Bofors? Du sa, och sen 20 stycken Bofors, så gjorde jag 20 Bofors. Inte Bofors, Bofors. Bofors, ja. Nej, Bofors som i vapen. Saab Bofors. Åh! Du tyckte inte det var konstigt att det kommer 20 pers på minglet som alla heter Bofors? Jo, men alltså, vad, ja. Sen måste det vara Kina-tecken på de här, Mao Zedong och de. Men jag har inget sånt tangentbord, så att det kan inte jag fixa. Du får slänga alla de här. Och sen får du inte glömma, dina dippelever dyker upp idag. Du måste visa dem runt innan kineserna kommer. Nej, jag vet inte hur de ser ut, så det kan jag inte göra. Kineserna? Ser ut som kineser? Nej. Jo. Ja, de nya alltså. Ah, Fanny Båtsman ser ut som en arbetarklass rättshaverist. Och Jens Stråle, han ser normal ut, men med en hjärna från 50-talet.